jag funderar på det här hur kommer tillbaka med teknik och med kommunikation och roller. Att när vi hade, när inte vem som helst kunde kommunicera med vem som helst, där kommunikation på större skala var begränsat till ett visst antal källor som hade makten att kommunicera. Då får du en beslutsordning som bestämmer vad som kommuniceras. Det blir väldigt genomtänkta budskap. Vad vi har fått en tillväxt av när vi låter vem som helst kommunicera, det är att kommunicera känslor. För organisationer och strukturer har aldrig kommunicerat känslor. En vän till mig, Julia, som startade Ung Cancer förra året, släppte ett videoklipp i höstas som på 3 dygn fick 150 000 views här i Sverige. Som handlar om att det är okej att känna. Jag såg henne föreläsa igår och hon visade det här klippet. Och vi sitter 70 pers tillsammans och alla gråter. Och det har det inte funnits ett utrymme för. Att få sitta hemma och få någonting levererat till dig som inte är genomtänkt. Som inte är en kreativt producerad produkt med syfte att sälja någonting. Utan som bygger på att jag känner det här. Jag är rädd. Jag är ledsen. Och jag vill att vi ska kunna prata om att livet inte bara är att lyckas med saker. Och det ger mig ett sånt otroligt hopp till internet. För att vi har aldrig tidigare haft en så effektiv form att förmedla känslor till varandra. Mm.